Den 4 juni är det dags för Göteborgssonen Håkan Hellströms första konsert på Ullevi i år. Hängivna fans började köa redan förra veckan. Och absolut först in på arenan kommer Matilda Edman och Sigrid Langvagen att vara. Nu börjar man ju känna, liksom, shit, jag har redan varit här en vecka. Det är faktiskt lång tid, men när vi väl började så var det ju ingen fara. Vi bara, yes, en och en halv vecka, nu kör vi. Men nu är det ju så här, bara, vad har vi gjort nästan lite? Bara, det är väldigt lång tid. Men det har ju varit värt det. Det är alltid värt det. Men vad är det som gör att ni väljer att lägga en och en halv vecka på att få vara först i kön? Ja, vi vill ju helst stå längst fram, liksom. Och det är ju det man köar för, att få sina platser. Med tanke på att det är 70 000 personer så det blir en hel del, liksom. Och då känns det skönt att ha den säkerheten att man vet att man kommer få stå längst fram. Alltså visst, man kommer långt fram. Man kommer komma längst fram om man har liksom nummer 40 som jag har. Då kommer man längst fram, garanterat. Men man lär känna så många nya människor, det är sån härlig gemenskap. Och liksom, det är trevligt att vara här även fast det är liksom jobbigt. Det är väldigt kul, tycker jag. Ja, hemma i Skellefteå så har jag typ inga kompisar som lyssnar på Håkan kontinuerligt så som jag gör. Så det är jättenice att få komma hit och äntligen liksom få ett Håkan-gäng att kunna känna och relatera till och kunna känna liksom att man delar samma person. Men vad betyder Håkan för er? Alltså han räddar ju en varje dag via sin musik. Han finns alltid där. Det är inte någon vän eller någon annan person som man kommer börja bråka med framöver. Det är ingen som kommer säga upp kontakten med. Han kommer ju alltid finnas där. Han kommer alltid vara där genom sin musik och sina texter och ja, genom hans konserter. Han betyder allt, liksom. Det finns så mycket att älska, tycker jag, med Håkan Hellström. Och han är liksom, han är så naken och han är så ödmjuk och han är så jordnära samtidigt som han är så himla stor. Vilket det är fint att se. Man vill gärna sätta något sånt. När jag tänker på Håkan så känner jag ren kärlek för att jag tänker mycket på mig själv och hur hatad jag har blivit för alla de här egenheterna som jag har haft. Men att han ger mig en styrka i att jag kan se att en människa som har varit lika skev som jag kan bli någonting så himla stort och älskat. Och det ger mig hopp och lycka och tro att jag kan få vara det också. Tiden, nu kommer den aldrig tillbaka.